Kerstin, ska du gå och hälsa på Frippe? Kerstin, hej Strut! Vi ska börja med att åka till Fitness Brands som säljer Hammer och Life Fitness. Lite andra märken också. Och ja, surra lite med dem innan vi åker vidare till lokalen. Här är han! Frippe, Frippe, Frippson! Hej! Tjena, ska vi se till att fixa lite hamnsträck? Nej jävlar, kör vi! Nej, vad ska vi göra idag, Frippe? Vi ska gå igenom ordningen inför Västeråsanläggningen. Sen kommer väl läraren gå ner och ta en sväng på begagnat lager, för vaktmästaren gillar alltid att handla också. Han vill handla allt. Och sen blir det väl en snabb visit till lokalen också, se hur inningsarbete går också. Där har vi vår polare sett behålla sen se till att vi gjort så. Vi ser fram emot det här. Vi har fullspäckad dag alltså. Yes, då börjar vi med maskiner. Yeah. Vad ska vi beställa? Ja. Så kolla vem som är den bästa av oss, men det är idén du hade med att man höjer väggen där. Så man kan ha... Ja, där. Ja, men det... Nu ska jag berätta här. Jag och Frippe är alltid oeniga om allt. Men vi brukar komma överens i slutändan, eller? Ja, till slut. Anders brukar alltid ha rätt. Ja, nej. Jag får alltid min vilja igenom i slutändan. Så kan vi säga. Men vi har kommit en bit på vägen, vi har ritat upp Kiruna, vi har beställt maskiner till Västerås. Vad mer har vi gjort? Vi har beställt lite nya maskiner till Kiruna. Och lite skåp och omklädningsrum. Skåp och omklädningsrum har vi beställt, såna här tråkiga bitar. Och ja, lite cardio och lite allt möjligt. Så vi börjar väl bara redo här, Frippe har jobb att göra och... Vi tänkte åka till nya lokalen. Du kan väl visa en snutt på den fina ritningen? Ja, men man ser ingenting, det är bara kaos! Ja, då kör vi! Giganternas kamp! Okej, okay, då kör vi! Ja. 1, 2, 3! Ja, det var det! Och Anders bestämde som vanligt! Ja. Jag ligger efter på biceps där. Vi kan säga så här. När vi bygger gym och träffar Frippe, som egentligen heter Fredrik, så är vi typ alltid oense och diskuterar i all oändlighet. Och det känns som att vår relation har typ, ja, vi är som ett gift gammalt par. Men vi tycker om varandra ändå och det brukar bli jävligt bra i slutändan. För det är väl ändå så att man... Man måste tycka lite olika också för att hitta den bästa lösningen. Så det gäller väl både med mig och Freddan och mig och Frippe också. Så vi har i alla fall kommit fram till allt vi ska beställa till Västerås. Men också vad vi ska komplettera med till nya Kiruna. Så äntligen är liksom allt färdigt. Det enda som är kvar är... Ja, lite av det som ska beställas från en Lego, men det är en så liten småsak tänkte jag säga i jämförelse med de större ordrarna. Så ja, det känns bra. Vi har kommit långt idag. Så nu är vi på väg till Castellum som är hyresvärden och skriva på lite papper. Och sen ska vi vidare till lokalen och kolla hur långt de har kommit med bygget. Och det är väl typ allt för idag. Var lite fler väggar uppe och det var lite mer skit kan man säga. Så de har fått ner egentligen alla väggar som ska rivas. Och på övre plan här uppe som ni ser kommer omklädningsrummet. Så där har de börjat riva fönster och så vidare. Så det blir bra. Hit ska det vara en trapp så man ska liksom se trappen och... Så kommer det räcken som i Stockholm, så man ska kunna stå där uppe och se ner ute i gymmet. Det som är så fint här är ju liksom de här fönstren. Det blir en receptionsyta där man kan sitta och käka och... Ja, lite sånt.
Nu är det i alla fall lättare att se hur stor den här lokalen verkligen är när alla väggar och allting är nere. Så det här ska bli jävligt kul att bygga upp ett gym. Vad var det? 1560 kvadrat. Det blir största gymmet hittills. Frippe kan maxa hammer. Jag måste bara säga att när vi är på byggena nu, både Uppsala och Strås, sen även Kiruna som ska starta, så känns det så sjukt att vi i Stockholm och Luleå och gamla Kiruna har stått och gjort allting själv. Alltså jag kan förstå känslan av att komma in och man får vara med i utvecklingen av vad som händer i bygget, men jag behöver inte stå själv och måla eller riva eller bära tunga väggar eller få ryggskott för att jag bär tunga väggar eller alltså ni vet, alltså jag kan inte ens förklara med ord hur skönt det är. Och ja, jag vet inte vad jag ska säga, men det är galet roligt att få vara med från den här sidan, men slippa göra arbetet. Så maj månad kommer vi alltså ses på gymmet Västerås här. Då kommer det stå största gymmetanläggningen i Hittills öppna. Jag tänkte att jag avslutar vloggen här. Vi ska gå runt och strosa, mäta lite, ja, ha lite mått till så vi kan sammanställa ritningen färdigt. Så jag säger hej då för den här gången, så ses vi på nästa vlogg.